heter Wim Eriksson och är serietecknare och kreatör brukar jag säga. För jag jobbar liksom med kreativa, oavsett om det handlar om typ collage eller klipp och klistra eller teckna, illustrera. Och nu författare också. Min debutbok släpptes nu i maj på Kartago förlag. Jag gör ju mycket som är liksom självbiografiskt eller liksom baserat på så här verkliga historier. Och det som jag tycker är väldigt kul är egentligen hur fascinerande vardagen är egentligen. Att man har så mycket så här roliga berättelser som händer, saker som ens vänner råkar ut för. Allt sånt är ju så spännande så att man behöver ju nästan inte hitta på. En positiv grej med serieteckning är att man kan sitta helt själv. Och i stort sett det man kan tänka kan man förmedla i bild. Det enda man behöver är oftast väldigt mycket tid. Simon Järnfors heter jag. Jag är serietecknare fortfarande. Jag kommer inte ihåg exakt vilken min första serie var. Men jag har publicerat en väldigt tidig serie som finns med i min senaste bok, Hobby. Den hette Ungens egen tidning. Hobby, den kom, tror det var kanske 2014 eller 2015. När jag gör serier, jag har nog ingen speciell läsare i åtanke. Utan jag tänker nog att de som läser är ungefär som jag. Jag gör väl ganska mycket sådana serier som jag själv hade velat läsa.